Okej, vi var i förra filmen, eller om ni har sett den filmen, handlar om pseudokod. Och vi fick ju den här pseudokoden när vi var klar. Och nu tänkte jag göra om det här till aktivitetsdiagram. Om man tänker sig det här med programmering så är det egentligen tre saker som kan hända. Det kan vara en sekvens, det kan vara en iteration och det kan vara en selektion. Jag ska försöka förklara vad det där är för något. En sekvens, det är en följd av instruktioner. Någonting som händer efter varann helt enkelt. Inte beroende av varann, utan det händer bara efter varann. Som här till exempel på den här bilden som ser här. Inmatning, veckosparande. Inmatning, antal veckor. Beräknat kapital. Visa sparresultat. Det händer bara. De som matar in saker och ting. Händelser. För att lägga in några sådana här saker så använder jag den här symbolen. Den hittar jag i Word, infoga figurer, flödesschema, processsymbol. Så om jag ska visa det då så har vi här, om jag ska lägga in en sån symbol, så har jag Word och så har jag figurer och så har vi flödesschema och där har vi den första där som är en rektangel. Den heter det som jag talades nyss och då klickar man på den och sen drar man helt enkelt där man vill ha den. Håller ner vänster musknapp och drar den så. Och om jag vill lägga till en text så högerklickar jag bara och tar lägg till text. Och skriver någonting. Sekvens kan vi skriva där. Så. Går tillbaka till den andra här. Där har vi dem då. Så att det är saker som händer helt enkelt. Selektion då. Där har vi ju någonting som har med sant eller falskt att göra. Det är någonting logiskt uttryck som antingen är sant eller falskt. Titta på det här exemplet här så ser vi man kommer här uppifrån från flödesschemat. Och så tittar man, tal är mindre än 10. Ja, då går man ner här, då ska tal bli 10. Här har vi en sekvens bara, det är en selektion. Här har vi en sekvens, så fortsätter den här. Men om tal inte är mindre än 10, alltså nej, då ska tal vara lika med tal delat med 10. Och så fortsätter den. Så här har vi en selektion. Ofta här, i den här selektionen här, så använder man if, alltså om på svenska. Så när vi hade, om vi går upp här igen till vår pseudokod, när vi har de här, om, så kan det vara stor sannolikhet att det kan bli if i programmeringen sen. Och om man tittar då på selektion, alltså någonting som är sant eller falskt, så finns det en symbol som ser ut så här, en beslutssymbol. Jag går tillbaka till den här, Word, och så till exempel om vi vill ha en beslutssymbol här efter, så går vi på infoga, figur och flödesschema och där har vi vår beslutssymbol. Klicka någonstans och drar ut den som jag vill ha den. Sen kan man alltid flytta på den här. Sådär. Högerklicka igen om jag vill ha text. Lägger in text och selektion. Sådär. Då har vi det. Går tillbaka hit. Selektion. Vidare. Det sista man kunde ha var en iteration. Iteration betyder att man har någonting som återupprepas hela tiden. Som man ser det här så har vi en, flytta den här lite grann, den här blir vi lite sned ser det ut som. Så, först har vi ett logiskt uttryck här, någonting som följande. Här, tal större än 10, så har vi ett logiskt uttryck. Om det är sant så ska den här sekvensen göras, någonting här händer. Sen går den upp igen, kollar om det här är fortfarande sant. Ja, så kör, om det är sant då så körs det en gång till och så körs det runt, itererar flera gånger tills det till slut det här som är här blir falskt och när det blir falskt så fortsätter koden vidare. Det behöver inte vara så att det som är sant går ner här utan det kan ju gå åt det ena hållet, det andra hållet precis som vi hade här hade vi en selektion. Ja, du görs det där, nej, du görs det andra. Det måste inte vara på det ena sättet eller andra. Så där har vi då en iteration som består av en selektion här uppe och sekvenser inne i iterationen. Det som upprepas. Iterationen här som vi har använt hittills är ju for-loopar eller for each. Till exempel är iterationer som vi har jobbat med fram till nu. Sen har vi start och slut. Här kan det vara lite olika men jag tänker använda mig av runda symboler. Och om man då vill ha en sån så är det här under infoga igen och figurer och här nere flödesschema. Där har vi de där runda och då är det bara att lägga in den där, högerklicka och lägg till text start till exempel.
Om vi nu vill sammanbinda det här för att visa lite grann hur det här flödet är i vår programmering, så använder vi antingen raka linjer eller så använder vi en rak linje med pil. Och det hittar vi också. Om till exempel jag vill sammanbinda den här sekvensen med den här selektionen här, så går jag in på infoga, figurer, och så har vi linjer här. Antingen har man den här vanliga linjen eller en pil då. Till exempel att jag vill tala om att från den här så kommer den här, nu blir den lite sned här, men det kan man ju fixa till sen, så går den här upp igen. Och om jag sen vill visa att om den här selektionen är sann, till exempel, så kan jag använda den här linjen, brukar jag göra i alla fall. Jag tar en sån här linje utan pil och sen så tar jag en till linje utan pil. Så. Och sen sammanbinder jag det sist och slutligen med en linje med pil. Här har jag på något sätt fått en iteration här. Om den här är ett exempel, om vi skriver här, om det är sant, då ska det gå tillbaka till den här selektionen här uppe. Men det skulle också kunna vara så här då, om vi tar figur och så tar vi en pil. Så, om det är du vill klicka där. Falskt. Om det är falskt, nu blir det stort. Falskt, då ska den fortsätta koden här. Så på så sätt kan man jobba fram en aktivitetsdiagram. Om vi nu tittar lite grann på det här startprogram, två bollar skapas, en startknapp, om man kan trycka på den. Och om man trycker på startknappen kommer två bollar fram. Om dessa krockar med varandra så ska de studsa ifrån varandra. Bollarna får inte studsa utanför spelplan. Om man trycker på den startknappen får bollarna att gå tillbaka till startpositioner. Här sa vi ju tidigare att här skulle man kunna ha om bollar. Om boll kan man skriva. Om boll studsa utanför spelplan så ska det studsa tillbaka. Eller hur? Det är det som ska hända. Och då har vi den här lilla koden här. Så först har vi start, va? Starta programmet. Start med sån här symbol. Två bollar skapas. Så. Och en startknapp också. Här. Här ska man kunna skriva. Och en startknapp. På det sättet. Och sen så har vi trycker på startknapp. Då är det ju om man trycker på en startknapp, va? Trycker man på startknapp om, här behöver inte vara något som är false, för händer man, trycker man inte på den så händer ju absolut ingenting. Trycker man på en startknapp, då bollar påverkas av gravitationen, va? Startar med det. Sen om dessa krockar med varandra så ska de studsa ifrån varandra. Då har vi här boll 1 och boll 2 krockar, sant, bollarna byter riktning med varandra så de studsar från varandra och så upp igen till påverkas av gravitation. Och sen går vi upp här, om bollarna studsar utanför spelplanen, studsa tillbaka. Boll 1 eller boll 2 kommer utanför spelplan, sant. Boll studsar mot spelplanens kant, va? Och sen börjar påverkas av gravitation. Och sen har vi bolltryck, eller om man trycker på det startknapp. Här, va? Trycker på det startknapp. Om det är sant får bollarna att gå tillbaka till startposition. Bollarna går tillbaka till startposition. Och då får jag någonting som ser ut så här. Så. Här ser vi start och vi ser här de här om, va? Om, där har vi om. Och här ser vi någonting som påverkas, bollarna påverkas av gravitation hela tiden. Så komplett då. Så har vi, här har vi då pseudokod. Och så har vi aktivitetsdiagrammet och hur det är hopkopplat. Och de här två ska ju matcha varandra. Det ska ju inte vara så att pseudokoden är helt annorlunda och aktivitetsdiagrammet är på något helt annat sätt. Så lycka till med pseudokod och aktivitetsdiagrammet.